Ankorna vill ha bröd. Tyvärr, fru Anka, men vi har inget bröd med oss idag. Vi har med oss något mycket roligare. Greta har tagit med sig sin segelbåt. Georg har också tagit med sin segelbåt. Vi ska skruva upp din båt, Georg. Georgs båt fungerar som ett urverk. Fort, Georg! Sätt båten i vattnet innan urverket snurrat färdigt. Georg älskar sin uppdragbara båt. Mamma, kan du skruva upp min båt också? Man behöver inte skruva upp din båt, Greta. Gretas båt är en segelbåt. Vinden får den att röra sig. Jag tycker inte om min båt. För den gör ju ingenting. Det är för att det inte finns någon vind idag. Den kanske behöver få lite hjälp. Jag flåsar. Jag stönar. Jag ska blåsa iväg din båt. Hurra! Den gick ju jättefort. Greta älskar sin segelbåt. Nu kommer Gretas vän, Lena Lam. Hejsan allihop. Hej på dig, Lena. Vi leker med våra båtar. Jag har en motorbåt. Skruvar man upp den? Nej, den går på batterier. Lenas motorbåt behöver batterier för att kunna gå. Ooh. Vilken fin motorbåt. Förlåt, fru Anka. Hej, Greta. Hej, Lena. Det här är min nya kompis, Leo Lejon. Var är han? Det är ingen där. Lena har hittat på en låtsaskompis. Ser du honom inte, Greta? Vi kastar boll! Okej. Till dig, Leo. Greta kastar bollen till Lenas låtsaskompis. Leo kan inte kasta boll. Det kan han, men han gillar inte att kasta boll. Vad gillar Leo egentligen? Han gillar att rita. Då kan han väl rita nu? Ja! Grrr. Det där var väl du? Nej, det var Leo! Ah! Hej, Leo! Greta låtsas att hon kan se Leo. Leo, kan du vara min kompis med? Vad svarade han? Han nickar med huvudet. Det betyder ja! Greta, Lena, vill ni komma in och äta lite frukttårta? Mamma Gris skär upp två tårtbitar till Greta och Lena. Mamma, Lena har en låtsaskompis. Han heter Leo Lejon. Jaha, och gillar han också frukttårta? Brr, Leo älskar frukttårta. Larva dig inte, Greta. Det där var inte Leo. Det var du! Leo tycker bäst om chokladtårta. Jag har ingen chokladtårta. Vill Leo ha lite frukttårta? Grr. Han tar gärna en liten bit. Mamma Gris ger en liten bit till Lenas låtsaskompis. Georg är inte förtjust i att ha på sig regnmössa. Georg, du måste ha på dig regnmössan. Varför? För att du ska hålla dig torr. Varför? Jo, för du kan bli förkyld. Varför? Georg, vill du leka i trädgården? Ha på dig mössan då. Kom nu, Georg! Greta och Georg ska hoppa i leriga pölar. Georg vägrar helt enkelt ha på sig regnmössan. Greta! Georg! Kom in, barn! Det regnar för häftigt för att det ska vara ute nu. Åh, Georg. Var är mössan? Asho! Nu har Georg blivit förkyld. Asho! Åh, stackars lilla Georg. Det där låter inte bra. Ingen fara. Jag ska ringa till doktor Brunbjörn. Ja, det är doktor Brunbjörn. Jag förstår. Han ska ligga till sängs, så kommer jag direkt. Stort tack, doktor Brunbjörn. Hej då! Kommer Georg få åka till sjukhus nu och äta mediciner? Nej,
Georg ska bara ligga till sängs. Åh, så Georg är inte riktigt sådär på allvar sjuk. Asch! Usch, vad slämmigt! Stackars Georg, nu ska du i säng. Georg, nu måste du stanna i säng i några dagar. Nej. Georg har inte lust att ligga till sängs. Asch! Georg, du måste stanna till sängs tills du blivit bättre. Varför? För att du ska hålla dig varm. Varför?